den fand ich auch super. Die Serie wird auch passend schon wirklich der Jungs aus. Som gör jag, så jag är klart på början. Vad jobbar du med då? Jag kommer att hålla på med kolonna. Och bara vasa på det här och få ut att jag har tagit några kurs. Och åpna det svärt. Till massuppgave eller? Massuppgave. Så jag ska ta månader med oss. Och åpna det svärt mål. What are you doing? I'm preparing a gel to identify DNA fragments. Wow. Is this for your PhD? Yes, it's for my PhD.